Ja, det är ju inte så lång tid kvar till premiären nu och det börjar ju bli lite nervigt. Och vi är inte helt klara. Det är saker som ändras från dag till dag och sådär. Men det är väldigt spännande och det är lustfyllt så att det ska nog gå bra. Gammal som ung, alla tycker jag kan komma och titta på det här, för det kommer att bli en rolig föreställning och en viktig föreställning. Ja, det är ju faktiskt 9:e turnén jag gör med Riksteatern här, och det är ju, ja, jag har ju hållit på ett tag, så att det var ju över 10 år sedan jag var ute på turné sist, men när jag fick det här erbjudandet så tyckte jag att det skulle vara kul, för dels så får man ju möta en publik ute i landet på ett annat sätt, och också åka på turné tycker jag faktiskt kan vara riktigt roligt. Alltså jag sjunger ju lite grann i kör. Vi har ju en hobbykör, jag och några av mina kompisar som heter Boulevardkören. Och vi sjunger ungefär en gång i månaden hemma hos varandra, och då tar vi med en flaska vin och så lagar den mat som vi är hos, och ja, vi sjunger väl en timme ungefär, sen så dricker vi vin och skvallrar. Ja, snart så är vi ute och premiär, och vi ses väl.